It is said that only the finest warriors may meet the gods and bring their generous blessings back to the lands. Jag förstår. Attackera. We must repel the attack. Inte långt ifrån. We can use this watchtower to light up our way. På väg!
Din önskan är min lag. Jag förstår. Nästan. Inte långt ifrån. Som du önskar. Okej. Som du önskar. Nästan. Döda honom. Döda honom.
på väg.